Hallå där, Micke Grenholm från Hela Pingsten. God fortsättning. Jag hoppas ni har haft en trevlig jul. Och hoppas vi får ett bättre år än vi har haft det här året. Jag har ägnat mig de senaste månaderna åt bokskrivande. Ni kan se här mitt röriga skrivbord. Oj, oj, vad rörigt. Det brukar faktiskt inte vara så här rörigt. Men jag har, som ni ser, ägnat mig av böcker för miljö och research till boken Charisma Activism Combining Miracles Evangelism Peace and Justice, som förhoppningsvis kommer ut nästa år. Jag har ett förlag i USA som jag har äran att få skriva bok till. Men förutom den så skriver jag på en till bok, halleluja, tillsammans med Stefan Svärd, som inte har någon titel än. Och den kommer komma ut nästa år, definitivt. Redan i vår, förhoppningsvis, om vi får ihop alla våra tecken. Den boken handlar om kristen tro, invandring, främlingsfientlighet och främlingsvänlighet. Så vi förespråkar då det senare. Vi gillar ju att ta emot flyktingar och invandrare, och tycker att det är en kristen plikt att visa gästfrihet mot människor som är i nöd. Det här året, som ni säkert vet, har uppmärksammat flyktingkrisen rätt så mycket. Och det är intressant det här med ord, hur det kan betyda olika saker. I en början så talar man om flyktingkrisen som det egentligen är, alltså en kris för flyktingar. Men nu, bara för några veckor sedan, så sa Stefan Löfven att vi har löst flyktingkrisen. Jaha, vad bra. Kriget i Syrien löst? Liksom, har flyktingar det bra? Nej, nej, nej. Då menar han ju att liksom, nu så går det bättre. Nu tar vi emot färre flyktingar. Han syftar på att flyktingkrisen är att Sverige tar emot för många år. Ni har ju märkt det här, hur SD-retorik har blivit normalt, liksom, både för Moderaterna, Kristdemokraterna, Folkpartiet, Sossarna och Miljöpartiet. Det här förväntar jag mig inte när året började. Och det sätter en intressant spin på vårt bokskrivande. Många har sagt så här: ja, men varför ska ni fokusera på Sverigedemokraterna? Varför talar ni bara om Sverigedemokraterna och så vidare? Och det, alltså, vår ingång när vi har skrivit boken är att inte liksom bara fokusera på Sverigedemokraterna. Vi tar upp dem. Därför att de driver det här, och Sverigedemokraterna är det enda riksdagsparti förutom Kristdemokraterna som har en teologi. Som uttryckte av Mattias Karlsson. Alltså, han beskriver ett långt blogginlägg om varför Bibeln stödjer den fosterlandsvänliga hållningen. Liksom, han har en teologisk motivering. Kent Ekeroth har hänvisat till det där. Alltså, SD har ju engagerat mycket i kyrkovalet och liksom har någon slags teologi som är genomrutten och korkad och så vidare. Men Gunilla Gomer, som är nybliven sverigedemokrat, har uttryckt det här flera gånger. Liksom, Jesus räddade inte alla. Nu sa hon att hon blev jättearg därför att liksom, kyrkan predikar antirasism på julafton. Så det finns en teologi bakom SD, och därför när vi skriver om kristen tro och främlingsfientlighet och invandring, så blir det ganska naturligt att kommentera dem. Men det är ganska uppenbart också att nu, alltså, det handlar inte bara om SD, utan nu har många andra, både partier och aktörer, ledarskribenter och så vidare, anammat SDs logik och retorik som inte stämmer överens med verkligheten, och som, alltså, det bygger på en annan moral. Det bygger inte på en annan verklighetsuppfattning. Och det är det som är så intressant. För att nu har regeringen pratat om att vi inte har kapacitet att ta emot flyktingar. Att liksom vi har inte råd. Löfven hänvisar till Myndigheten för samhällsskydd och beredskap för att liksom visa att nu har vi liksom slått i taket. Nu kan vi inte ta emot flera. Så liksom, argumentet till varför vi inte ska ta emot flera och stänga Öresundsbron och införa ID-kontroller och alltihopa, det är för att liksom vi inte har råd. Och som jag har påpekat i många videor, vi har råd. Vi är världens absolut rikaste länder. Vi har världens sjätte rikaste befolkningar. Liksom, tillväxten går som tåget. När det inte snör. Ni fattar. Vi är fortfarande ett av världens absolut rikaste länder. Och i och med det så kan vi inte hävda att vi inte har kapacitet. Vissa har sagt i debatten liksom, nej, men det handlar inte bara om pengar. Utan liksom, vi har inte till och med lärare. Vi har inte till och med SFI-lärare. Vi måste bygga bostäder och så vidare. Men that doesn't make any sense. Varför skulle fattiga länder ha mer kapacitet att anställa lärare och bygga hus? Det är fortfarande någonting som går att köpa. Man kan till och med köpa arbetskraft och liksom importera arbetskraft från andra länder. Så det är liksom, så länge Sverige är rik så går det inte att hävda att vi inte har kapacitet.
Och det här är jätteviktigt att inse. Att när regeringen säger liksom, nu har vi inte kapacitet, så stämmer det inte. Alltså, det har ingenting med att göra om att Sverige skulle vara fattig, att Sverige skulle ha slått i taket. Det handlar inte om det. Utan det handlar om att regeringen inte vill ta emot fler. Det är det det handlar om. Och att de anpassar sin logik och retorik efter Sverigedemokraterna, precis som man gjort i Danmark. Va? Där även Socialdemokraterna talar om att nu ska vi vara etniskt homogena i Danmark. Etniskt, inte kulturella bara, utan etniskt homogena. Och så vidare. Ungefär som Jimmy Åkesson som argumenterar i Ring P1 för att etniskt pluralistiska samhällen är dåliga. Va? Så liksom, det finns rasism bakom, det är ingen nyhet. Det är också ganska kul, det tar jag upp i boken som vi skriver, det här att det framställs som en upptäckt. SD är rasistiska, nu har en SD sagt någon rasist. Det är klart att det är rasism. Alltså det handlar inte om någon realism. Det handlar inte om att liksom någon insikt om att Sverige är ett fattigt land och vi som fattigt land kan inte ta emot invandrare, utan alltså vi är rika och vi vill inte ta emot invandrare för att vi är egoistiska. Alltså det handlar om en moral, en ond moral som inte bryr sig om andra människor. Det är det handlar om, va? Och det här med att vi inte hjälper fler med bistånd, fast det säger man bara för att liksom kunna undanhålla människor här, men egentligen så hjälps flyktingar i flyktingläger mycket mer av att deras släktingar får komma till rika länder, tjäna ihop pengar genom att de kan bidra eller jobb och skicka hem dem för det. De summorna, remitteringen, uppgår till 3 gånger mer än det globala biståndet. Så det här är några av de grejer som vi diskuterar, och jag har tänkt och bett mycket över vad som gör att främlingsfientligheten poppar upp nu i den sista tiden, varför det liksom kommer nu, och det är inte på grund av ekonomisk kris, den kan ha spelat in, men liksom det funkar inte i sig själv, liksom att en ekonomisk kris skulle producera rasism, alltså där saknas några faktorer, bland annat liksom en rasistisk grundkultur i Europa som vi aldrig har gjort upp med helt och hållet, liksom de idéer som formade kolonialismen och förintelsen och andra saker liksom som Europa har kännetecknats av. Men sen tror jag också att den absolut viktigaste orsaken till att SD växer, det kan inte vara inrikespolitiska faktorer. Alltså det är inte att liksom vi inte har tagit debatten, att vi har tagit debatten. Det är liksom de här argumenten och liksom anledningen som framförs till varför SD och främlingsfientligheten växer, de är ofta så väldigt inrikespolitiska och liksom har en sån kort horisont eller tidsrymd, liksom man bara kollar på vad hänt det senaste halvåret. Det här är ett europeiskt fenomen, att främlingsfientligheten växer. Det kan inte förklaras med inrikespolitiska faktorer enbart. Utan jag tror faktiskt att den absolut viktigaste orsaken till att främlingsfientligheten nu har stigit upp, det är internet och sociala medier, hur de fungerar. För jag kan ärligt talat inte riktigt se någon som helst annan anledning till varför liksom det här stiger just nu. Alltså, visst, vi hade en finanskris, men den är över en ganska stor del, och främlingsfientligheten började växa redan innan den. Och återigen, bara liksom att det går ekonomiskt dåligt inte är liksom en förklaring nog. Jag tror det handlar väldigt mycket liksom om den propaganda som har spridits via internet, det här att Avpixlat och liknande hatsajter även i andra länder har blivit så omåttligt populära och kan sprida sitt material på mycket enklare sätt, och så som internets infrastruktur ser ut, i synnerhet med ankomsten av sociala medier, så går det att forma sina egna informationskanaler och liksom Det lämnar fältet öppet mycket mer för konspirationsteorier och för vrickade idéer, och man har sitt confirmation bias som man tar till sig det som redan bekräftar det man redan är övertygad om och så vidare. Det tror jag är den viktigaste anledningen till varför främlingsfientligheten växer, och det här kommer jag utveckla då i min och Stefan Svärds kommande bok. Vi kommer titta på vad Bibeln säger om att välsigna och välkomna invandraren. Jag håller just nu på och skriver om kyrkohistoria, hur idéerna om både nationen och olika folkslag i kyrkan och så vidare har utvecklats genom historien, och för att förenkla så kan man lugnt säga att det var bättre i närheten till Bibeln tidsmässigt, och sen
Konstantin kommer och Theodosius och de olika statskyrkosystemen upprättas. Då blir det dåligt. Då blir det en ganska hemsk teologi. Tvångsteologi kallas det, eller kallar jag det. När man tvingar människor till att tro på vissa saker. Och när man struntar religionsfrihet och demokrati. Och där man försöker konvertera andra människor genom att ta över deras landområden. Så det är någon slags territorial mission. Och det här kännetecknar främlingsfientligt kristet tänkande idag. Det här att man ser världen som en riskspelplan ungefär. Så nu måste vi se till att våra territorier är kristna och skydda oss mot muslimernas territorier som är muslimska. Och så handlar det liksom om att strida om territorier, ungefär som på korstågen, va? Liksom, och kalifatet. Man tar över vissa landområden och det är det som avgör om människor blir frälsta. Vilket är helt sjukt och har ingenting med Bibelns frälsningsbegrepp att göra alls. Och det handlar inte alls om biblisk evangelisation, utan det är liksom en statskyrkoidé som kännetecknas av tvångsteologi. Och det är något som SD och liknande rörelser sprider vidare. Det är väldigt tydligt att Sverigedemokraterna vill ha en konstantinsk form av kristendom eller kyrka. De argumenterar för att införa kristendomen som statsreligion, återupprätta statskyrkan, liksom göra svenska kyrkan till statskyrka och så vidare. Och det är liksom den idé, den teologiska idétradition som de står i, som är motsats till Bibelns budskap, som är motsats till frikyrkans kristendomstolkning. Så det är något som vi utvecklar i boken. Det var några tankar som jag ville dela med mig av lite ostrukturerat. Det här har varit ett hårt år för flyktingar. Det är väldigt sjukt när man tänker efter att förmodligen så de kommande 3 åren så kommer vi knappt ta emot några flyktingar längre i Sverige. Och det var Miljöpartiet och Socialdemokraterna som drev igenom det. Stämmer de borgarna. Vi har sett samma utveckling i Sverige som i Danmark, och jag tror det inte så långt fram i framtiden som SD kommer vara med i regeringen, för att man tar inte röster från SD från att göra så här, utan man bara göder dem. Och det är så sjukt återigen, för Sverige fortfarande är ett av världens rikaste länder, så det här bygger på en lögn. Och jag tycker inte det är särskilt konspirationsteoretiskt att säga så. Alltså det som SD har drivit, det är konspirationsteorier om sjuklövern och liksom den stora konspirationen för att förstöra Sverige. Och de har klagat om för mycket invandring i 20 år, ända sedan nazisttiden. Och så nu när det har kommit betydelsefullt fler, och även de andra partierna anpassar sig efter deras retorik, så säger man att vi har haft rätt hela tiden, vilket ju inte stämmer. Men sen det här att det bygger inte på fakta, det bygger inte på att Sverige faktiskt har blivit ett fattigt land, att vi liksom drabbas av en systemkollaps, att vi inte kan finansiera välfärden. Det handlar inte alls om det, därför är vi fortfarande rika. Alltså man skulle ju bara kunna hävda det om Sverige faktiskt blev fattigare. Men det blir vi inte. Så att vi ljuger för oss själva. Och tror det här som regeringen nu har gjort är något av det absolut dummaste de har gjort. Visar väl hur inkompetenta Löfven och hans anhängare är i regeringen. Och det är en stor tragedi. Så Gud, vi ber för omvändelse. Och vi ber Herre att oavsett vad för skit politikerna hittar på, så ska vi fortsätta välsigna invandrare och välsigna främlingar, välsigna flyktingar. Jag ber här för ökad gästfrihet i Sverige. Jag ber här att du bryter en ensamhet och sociala fobi som råder i Sverige. Jag ber här att vi ska ta emot de nödlidande på ett mycket bättre sätt. Jag ber att du välsignar din kyrka att utföra ditt verk, och jag ber här för fred i Syrien och andra platser där människor flyr från. Amen. Tack för att ni tittade. Gud välsigne er. Hej då.